var tålmodig. Som nyexad lärare upplever man ofta att det är ett stort glapp mellan utbildningen och praktiken. Och det behöver vi gamla erfarna lärarrävar finnas där för att ta emot alla de här frågorna som kan uppkomma för en nyutbildade. Om du ska vara mentor till en nyexad kollega, då är det superviktigt att det faktiskt finns tid till ditt uppdrag. Det här ska inte pressas in i ett redan fullspäckat schema. Visa dig tillgänglig. Kanske kan du vara med när din nyexade kollega ska ringa ett besvärligt föräldrasamtal. Eller kanske kan du hänga med på några möten i början som ett stöd och en trygghet. Öppna upp ditt klassrum och bjud in din nyexade kollega så att den här personen får se hur du gör när du undervisar och vilken fingertoppskänsla du har. Var frikostig och dela med dig av ditt material till din nyexade kollega. Som ny har man ju absolut ingenting, men som erfaren lärare har man ju massor med examinationsuppgifter och spännande lektionsupplägg och temaarbeten. Se till att dela med dig av det till den som kommer ny på jobbet.